Välkomna hit, Tord Pettersson och Kalle Lundberg. Ni gör rösterna till Pettersson gör du. Och du gör Findus i nya Pettersson och Findus Katten och gubbens år. Mm. Tord, kan inte du berätta lite grann vad filmen handlar om? Ja, kära någon, det handlar om en om det liv som Pettersson lever tillsammans med Findus. Alltså, de gör pannkakstårta, de gör det ena och det andra. Och de jagar rävar och så vidare och så vidare. Det är väl det handlar om i stort sett. Mm. Deras dagliga liv. Mm. Vi ska få se ett litet klipp här ifrån den nya tecknade filmen. Mm. Här är den! Men kära någon, frågan är, hur har nyckeln hamnat där? Nej, frågan är hur vi ska få upp den. Om jag håller dig i tassarna så kanske du kan få fatt i den. Nej, håller man min sann inte i några. Kan du nå den? Nej. Med en krok på en lång pinne så kanske vi kan få upp dyken. Har du någon lång pinne, Findus? Jag minns han aldrig haft en lång pinne. Då har jag väl en lång pinne själv då. Vänta här bara så ska jag gå lite upp en. Hade ni sett det tidigare? Förlåt mig. Har ni sett det tidigare? Ja, man har sett när man dubbat en minut annars. Mm. Mm. Kalle, hur gick det till när du fick rollen som Findus? Min storbror Alex, han skulle kanske bli stunt Findus. Mm. Fast han lät för stor, så vet du, fick jag åka dit en dag och jag röst. Fick jag göra en annan film, så fick jag göra röstprov för Pettersson. Och så fick för Findus. För Findus, ja. Men kan du läsa replikerna och så? Nej, fast de säger vad jag ska säga. Jaha, i hörlurar då? Ja. Innan. Var det svårt? Ja, sådär. Men det är inte svårt att leva sig in sen när man ska ramla ner i en tunna när man sitter i en liten studio? Nej. Det var inte det. Vi ska ta och titta på en liten snutt till ifrån filmen. Mm. Du är väl bra på tjurfäktning? Va? Nej. Jag har aldrig fäktats med någon tjur. Synd, för om vi inte kan lura bort tjuren och hämta stegen för att komma upp på loftet och hämta metspön. Och fiska upp nyckeln och hämta verktygen och sen laga cykeln för att kunna åka till affären och köpa mjöl. Jo, då blir det ju ingen pannkakstårta. Vänta tills jag säger till. Nu! Spring nu allt vad du kan! Men nu när ni dubbade, ni har aldrig träffats förut. Är det första gången? Mm, det är första gången. Hur går det till då? Vem dubbade först? Eller hur går det till när man dubbar? Jag tror att du har dubbat det mesta innan jag kom med. Så tog du ut som du trodde när du hörde rösten? Sen ut som du... Kan du känna igen honom i rösten, Tord? När du träffar honom idag? Nej. Nej, inte riktigt va? Du har ju bara sett honom som Pettersson. Mm. Tord, finns det någonting i Pettersson som du känner igen i dig själv? Ja, jag tycker om hans blida framtoning. Han tycker om sina grannar och sådär, men det är inte det väsentligaste för honom. Utan det är att hitta på någonting, göra någonting. Han har ju verkstad och grejer att hålla på och mecka med. Och så har han sin katt. Mm. Toppen, katten är toppen för honom. Är det kul att göra Findus? Ja. Vad tycker du är roligt med Findus då? Att han är lite tuff. Mm. Kan du känna igen dig i Findus då? Ja. Det gör du. Du är en tuff kille. Lite. Ja, lite. Är han busig också, Findus? Ja. Och det är du med? Mm. Vad kul. Tack snälla för att ni kom hit. Jätteroligt att ha er här. Katten Findus, gubben Pettersson, hönan Prillan och alla de andra tecknade figurerna har blivit film. Findus och jag ska ut och fiska på isen.
Och då kommer det bli storm i alla fall. Överraskade av ett oväder går Petson och Findus vilse. Och där startar alla historier. Ja, nu sitter ni här i snickarboden. Kan du berätta, hur är det att göra Petson egentligen? Ja, hur det är, det är roligt att göra den. Jag har ju läst flera av böckerna och det är en underbar typ, en människa som gillar att hålla på i sin verkstad och gillar katten. Och... Det här var ju ganska bra. Hur är Findus egentligen? Han är busig. Så han också har lite... Så han är tuff. Känner du igen dig? Nej. Men trots att...